Stopp! Andreas Erkesjö är 12 år, men med en mental ålder som en 1,5-åring så förstår han inte när han gör folk illa. Det är alltså Andreas. Det är Andreas. Och... ja, det är Andreas. Förutom ADHD och grav autism så har han dokumenterad beteendestörning, epilepsi och förståndshandikapp och kan aldrig lämnas ensam. Familjen ansökte om dubbel assistans för ett år sedan. Då fick de beskedet att Andreas inte skulle få någon assistans alls från Försäkringskassan. Istället för 168 timmar i veckan får de nu knappt 38 timmars hjälp från kommunen. Ja, det är en katastrof. För att dels så blir Andreas mer och mer isolerad i hemmet. Han kan inte komma ut, han kan inte stimuleras. Understimulering gör att hans beteendestörning och då blir värre. Det blir bara en ond cirkel av det hela. Mamma Annika och pappa Johan sover i skift för att kunna övervaka Andreas på nätterna och ge honom epilepsimedicin när han krampar. Varje kväll som han går och lägger sig och vi sitter där på nätterna så är det som att spela rysk roulette. Kan vi hålla oss vakna? Ibland har hon sovit 5 timmar på 5 dygn. Lillebror Max som har autism får inte den träning han behöver. Och både familjen och föräldrarnas jobb som sjuksköterskor blir lidande. Det slutar med att vi blir sjukskrivna. Vi kan inte jobba. Vi går till jobbet helt slut och ska försöka hålla oss vakna på jobbet och göra rätt sak. Och att inte göra misstag på jobbet. För ungefär 2 år sedan meddelade regeringen att man behövde spara in pengar på assistansersättningen. Men Annika Erkesjö tror att man gått fel väg. Så vad är då lösningen för familjen? Ja, kommunen, de förespråkar att han ska sättas på institution. Han har ju laglig rätt att få bo med sina föräldrar. Man har inte skaffat barn för att sätta dem på institution för att man inte får det samstödet som man har rätt till.